av de frågor som har dominerat valrörelsen än så länge. Den om brott och straff, lag och ordning, trygghet och kriminalitet. Här vid bordet finns Mattias Karlsson, gruppledare för Sverigedemokraterna i riksdagen, och Morgan Johansson, socialdemokrat och justitieminister. Välkomna hit båda två. Tack. Tusen tack. Morgan Johansson, om jag börjar med dig. Tidigare idag så hade Alliansens partiledare presskonferens. Jag vet inte om du... Jag har hört lite om vilka förslag som de har lagt. Ja. Precis, de hade en presskonferens som handlade en hel del om, eller som handlade om just de här frågorna, som handlade om kriminalpolitik. Den handlade om gängvåldet. Ulf Kristersson sa bland annat, inledde med att säga att regeringen har tappat kontrollen över det dödliga gängvåldet. Är det så? Nej, så är det inte. Jag ser hur polisen jobbar mer och mer effektivt mot att kunna gripa de allra mest kriminella individerna. Vi har i år 200 fler häktade än vad vi hade vid motsvarande period förra året. Men 7 döda bara de senaste 2 veckorna. Ja, och då ska man veta att det finns alltid en grupp som, om de har vapen och de har också motivation och möjlighet, så kommer de att komma ut för den här dåden. Men det handlar om att se till att fortsätta få se polisen med de verktyg de behöver, med den lagstiftning de behöver och med de resurser som de behöver för att kunna fortsätta gripa allt fler av de här mest kriminella individerna. Vad är din bild över regeringens kontroll över läget? Nej, men så regeringen har inte bara tappat kontrollen över det dödliga våldet och gängkriminaliteten. Jag tycker att regeringen har tappat kontrollen över hela samhällsbygget egentligen. Att vi ser den här typen av extrema våldsutövningar på öppen gata, det är ju ett tecken på att någonting på ett djupliggande plan är fel i samhället. Och där har ju både den föregående regeringen och den innevarande misslyckats totalt. Att upprätthålla lag och ordning, att säkerställa människors trygghet, är en regerings allra viktigaste uppgift. Nu har Morgan Johansson och regeringen pratat om att man vill göra vissa saker, man vill tillsätta utredningar och sådär. Men man måste ju bedöma den här regeringen på faktiskt resultat. Och det faktiska resultatet är att människor är otryggare vad de är idag än vad de var när Morgan Johansson tillträdde. Det grova våldet är värre än vad det var när Morgan Johansson tillträdde. Han har misslyckats totalt som justitieminister. Men det vi har gjort är att vi har förstärkt polisens resurser med mer än någon regering har gjort på 20 år. Vi har skärpt straffen för så gott som alla de grova våldsbrotten. Det sista vi gjorde var att skärpa straff för det grova vapenbrottet. Vi har nu också sett till att vi har gett de möjligheterna att till exempel häkta de som går omkring med vapen i väntan på rättegång. Före 1 januari så släpptes de ut igen efter förhör, så är det inte längre. Vi har nu 98% beläggning på våra häkten, därför att polisen nu jobbar mycket mer effektivt. Så det gör vi. Och när jag pratar med poliser i utsatta områden, så är det ofta 3 saker de efterfrågar. Det ena är fler poliser. Och där har vi nu utbildat dubbelt så många poliser som den gamla regeringen gjorde. Det andra är bättre verktyg och lagstiftning. Och där har vi levererat också och kommer fortsätta leverera. Men det tredje de säger, det är att det handlar inte bara om oss, säger polisen. Ska det här fungera så måste skolan fungera, fritidsverksamheten, socialtjänsten måste vara stark också. Och det är ju där som Sverigedemokraterna har sin svaga punkt. Ni skär ju ner på den generella välfärden med över 10 miljarder kronor i era budgetförslag. Mattias Karlsson. Det kommer att drabba just skola, socialtjänst, fritidsverksamhet som behövs för att kunna förebygga brott. Vi behöver både bekämpa brotten och förebygga brotten. Och där har ni er svar. Vi låter Mattias prata. Det är en lögn och det är pinsamt att minister sitter här och påstår saker som är direkt felaktiga. Som vem som helst kan läsa sig till i en budget. Att en minister inte kan läsa en budget tycker jag är pinsamt faktiskt. Men det här, jag vet att ni alltid vill prata skattefrågor. Menar du? Det här handlar om människors trygghet. Du skryter med att ni satsar på polisen. Men det är uppenbarligen inte nog. Vi har ju aldrig haft, eller vi har ju färre utbildade poliser i tjänst nu än vad vi hade när du tillträdde. Men poliserna stannar inte kvar därför att arbetsvillkoren och lönerna är för dåliga. Där har ni inte gjort nog. Vi har föreslagit kraftiga resurser till polisen under många års tid för att man bland annat ska kunna erbjuda höjda löner, bättre arbetsvillkor så att polisen också stannar kvar. Det hjälper ju inte att vi utbildar en massa poliser om de sen slutar i yrket efter några år för att de inte vill vara kvar i yrket. Ni har misslyckats med det här återigen. Resultaten talar sig tydliga språk. Ni har inte lyckats vara se till att stärka polisnärvaron eller att garantera människors trygghet. Men Mattias Karlsson, ni skär ju ner på
statsbidragen till kommunerna med över 10 miljarder kronor. Men, vi tar bort ni också förstår, en del... ni förstår ju inte hur man läser en budget. Mattias, det här handlar om att vi vill ha lägre invandring än vad ni vill ha. Behöver vi inte, då har vi lägre antal invånare i kommunerna. Får jag kanske tala till punkt? Alla som bor i kommunerna får mer välfärd med vår budget. Får jag kanske tala till punkt, Mattias? Ja, om du slutar ljuga. Nej, men sluta bara att kasta ur dig såna här, du ljuger. Alltså, nej, men sluta med det. Låt oss ha en mer vuxen diskussion faktiskt. Och säga att ni skär ner på statsbidragen till kommunsektorn med över 10 miljarder kronor. Det kommer att drabba just de förebyggande insatserna. Nej, därför att det handlar om att... Och detta är faktiskt netto som ni skär ner. Brutto skär ner ännu mer, men netto skär ner så mycket. Och sen, vad vi gör det är att vi använder nu de statsfinanser som nu är starka till att se till att satsa på bland annat de brottsbekämpande insatserna. Vi ser nu till att förstärka polisen mer än någon regering har gjort tidigare. Vi ska bygga ut polisorganisationen med 10 000 fler anställda fram till 2024. Och lyckligtvis så har vi nu också fler än någonsin som vill bli polis. 11 000 människor har sökt. Då låter vi Mattias Karlsson svara på det. Det kommer, alla partier verkar överens Men han har ju haft 4 år på sig att göra någonting och resultaten är förskräckande. Jag tycker att man ska inte ge Morgan Johansson ytterligare en chans att prata istället för att leverera. Och det här är inte en skattepolitisk debatt. Något som jag skulle vilja lyfta och som jag fortfarande inte förstår är hur kan det komma sig att vi i Sverige idag inte utvisar utländska medborgare som begår grova brott? Varför är det bara 1 av 5 utländska medborgare som är folkbokförda i Sverige som döms för våldtäkt som utvisas? Varför vill du och regeringen behålla våldtäktsmän och mördare och pedofiler i Sverige när de egentligen är andra länders ansvar? Det är en fråga inom kriminalpolitiken som jag bara... Vi tar den. Vad säger du? Ja, nej, det vill vi inte. Det finns en huvudregel som säger att är du inte svensk medborgare, ja, då utvisas du också för brott. Och särskilt de grova brotten. Sen finns det möjlighet att om du har någon anknytning till Sverige, om du till exempel har barn och familj här, då finns det möjlighet att göra undantag i de delarna. Men huvudregeln är ändå den, är du inte medborgare i Sverige, ja då utvisas du för de här grova brotten. Men kom inte upp, jag har inte pratat om några skatter. Vänta, vi går inte in på skatterna igen, Morgan Johansson. Mattias Karlsson, får jag fråga, vad säger du om det? I de fall då, säger Morgan Johansson, då det inte sker utvisning, då handlar det om att man har en stark anknytning till Sverige, kanske har barn här och så vidare. Ska det inte... Jag tycker inte det är rimligt att en gruppvåldtäktsman ska få stanna i Sverige för att han har skaffat sig en flickvän här. Det kanske många det år som tycker. Jag tycker inte det. Jag tycker inte heller att de här skälen, att man säger att man är orolig för en mördare eller pedofils säkerhet i hemlandet. Jag tycker inte att det är vårt problem. Alltså, det är väldigt, spelar det ingen roll vad de kan råka ut för? Det är väldigt lätt att slippa bli utvisad. Bara våldta inte våra barn. Mörda inte människor här, så slipper du det. Men om du inte kan följa den väldigt enkla regeln, då tycker jag inte att man har i Sverige att göra. Men Sverige är också... Sverige är också en rättsstat. Det innebär bland annat att vi har vissa konventioner vi måste hålla oss till. Man kan inte utvisa människor till ett land där man riskerar exempelvis dödsstraff. Det är Europakonventionen som säger det. Nu säger Sverigedemokraterna att vi ska inte bry oss om Europakonventionen. Och ni vill ju gå ur EU också. Och det säger mig nämligen att om vi skulle gå den här riktningen, då kommer vi så småningom att hamna i samma situation som vissa andra länder är. Polen till exempel och Ungern. Där man ifrågasätter dina partikamrater som ibland är med och deltar i de styrena. Är med och ifrågasätter överhuvudtaget den grundläggande rättsstaten. Det tycker vi ska bekämpa brotten och vi ska göra det med kraft. Men Sverige måste fortsätta att vara en stark rättsstat och med stark rättssäkerhet. Måste vi hålla oss till de kommissioner vi har skrivit på, Mattias? Vad är det för medmänsklighet, vad är det för rättsstat som gör det möjligt för människor att från andra länder att komma hit och våldta våra barn och sen fortsätta få leva i Sverige på skattebetalarnas bekostnad utan att någonting händer, utan att man skickas hem igen? Om vi kan inte ha den typen av regler, om du har skrivit på sådana papper eller konventioner som innebär att våldtäktsmän och mördare ska få stanna i Sverige fast de inte har rätt att vara här, då måste vi väl omförhandla dem? Eller tycker du att det är en rimlig ordning? Tycker du att det är helt okej att människor i Sverige våldtas och mördas därför att vi har skrivit på ett papper för 50 år sedan? Nej, är det inte bättre att vi det är ju inte det detta handlar om. Men om jag förstår Sverigedemokraterna rätt nu så vill du alltså lämna Europarådet. Du vill lämna Europakonventionen för de mänskliga rättigheterna. Och du vill gå den vägen. I så fall är det en nyhet och det är intressant. Jag tycker vi ska omförhandla avtal och konventioner som innebär att vi inte kan utvisa våldtäktsmän och mördare. Och Storbritannien har ju inte lämnat de här sakerna. De har gått mycket längre än vad vi har gjort. De lyckas mycket bättre med att utvisa. Får jag bara bryta er båda? Men inte heller Storbritannien.
inte heller Storbritannien kan utvisa så långt människor som du säger. Om man riskerar dödsstraff. Morgan Johansson, får jag bara bryta i båda? Och föra tillbaka frågan till det vi började. Vi började vid gängvåldet och den senaste tidens skjutningar och dödsfall och så när det gäller gäng och gängkriminalitet. Vad är era viktigaste förslag för att komma åt just det? Dels har vi presenterat ett rad olika förslag för att slå sönder de här brottsstrukturerna och organiserade brottsligheten. Vi vill att bland annat man tittar på RICO-lagarna i USA som man har använt mot den organiserade brottsligheten ganska effektivt. Det handlar om total nolltolerans. Vi vill ha en särskild polisenhet som sätts in i de här särskilt utsatta områdena för att se till att polisnärvaron alltid är stark. Det handlar om kraftigt skärpta straff. Det handlar om i de fall där det är aktuellt att också utvisa utländska medborgare som begår brott i Sverige som deltar i den här organiserade brottsligheten. Vi vet att det finns kopplingar bland annat till utländska maffiastrukturer och så. Finns det någon skillnad här gentemot er? En hel del av de förslagen som du drog, antingen har vi genomfört eller också på väg att genomföra i den del när det gäller straffrätten. Jag kommer aldrig göra avkall på rättssäkerheten och Sverige som rättsstat. Men jag kommer att se till att fortsätta att stärka polisen, se till att vi kan bygga ut polisverksamheten. Men det som är Sverigedemokraternas svaga punkt här är att ni har ingen politik alls för att förebygga brott, utan ni pratar bara om själva brottsbekämpningen. Får jag fråga, det har du sagt, men vad har ni för politik för att förebygga brott då? Det handlar om helt grundläggande saker. Det handlar om att vi måste se till att skapa jobb och framtidstro. Det gör man ju genom att satsa på småföretagen, se till så att de vågar anställa, att det blir lättare att anställa. Det är Socialdemokraterna helt emot. De beskyller oss för att sänka skatter när vi egentligen vill göra livet enklare för småföretagen som skapar jobb. Det handlar om att se till att vi har ordning och reda i skolan, att vi har en hög kvalitet på undervisningen. Där har vi också en rad förslag om att titta på bland annat Singapore-modellen. Är det arbetslöshet och fråga Mattias Karlsson, är det arbetslöshet och brist på ordning i skolan och så? Är det det som skapar kriminalitet? Nej, det tror jag inte i grund och botten inte att det är. Det var det du nämnde. Jag tror att det som framförallt har lett till att vi har den här typen av brottslighet är dels att man har skapat ett utanförskap genom en totalt oansvarig invandringspolitik. Det är dels att man har varit för slapp mot brottslingar under hela deras uppväxt. Man får inga konsekvenser och därför så glider man in på brottslig bana innan samhället går in och griper tag i de här personerna innan de blir grovt kriminella. Vad borde det vara för konsekvenser då? Vi måste ha nolltolerans mot brottslighet. Samhället måste sätta ner foten i tidigt skede och visa att lag och ordning gäller. Den som sköter sig ska ha en väg in i samhället. Den som missköter sig ska straffas. Hur då? Om man är, säg att man börjar när man är 10, 12 år. Vi är till exempel för en sänkt straffrättsålder. Jag tror att man behöver få tidigare konsekvenser, tidigare åtgärder mot ungdomskriminella som begår grova brott. Men det handlar också om att på andra sätt vi tar åtgärder via skolan genom att sätta barn i jourskolor som inte sköter sig. Den typen av åtgärder. Vad säger du om det, Morgan Johansson? Jag säger att ibland behöver man gå in med tidiga insatser. Då handlar det om socialtjänsten. Till exempel att omhänderta barn som växer upp i kriminella familjer. Det kan vi inte acceptera. Och där behöver man ofta gå in mycket tidigare än vad man kanske har gjort nu. Jag vill inte lämna över den uppgiften till kriminalvården. Jag tycker att det är socialtjänsten och statens institutionsstyrelse som har hand om de här frågorna som klarade det här allra bäst. Men det som Sverigedemokraterna inte har något svar på, det är hur ska du kunna gå in med just de där insatserna om du samtidigt ska skära ner så mycket på den generella välfärden? Och från vår sida, du pratar om jobb. Ja, när vi tillträdde för 4 år sedan, då hade vi så hög arbetslöshet bland ungdomar så vi fick krisbidrag utav EU efter den borgerliga regeringen. Ja. Nu är arbetslösheten bland ungdomar den lägsta på 16 år och vi klarar 90-dagarsgarantin. Och det är kanske den allra viktigaste brottsförebyggande insatsen som vi har genomförts under den här mandatperioden. Återigen, vi skär ju inte ner på välfärden och det är pinsamt att Morgan Johansson och Stefan Löfven och andra fortsätter upprepa det här. För det visar bara att de förstår inte hur man läser en budget. Det är jättepinsamt. Mattias, om vi tar det andra argumentet, vi går inte tillbaka dit tack. Om vi tar det andra argumentet att man har lyckats pressa tillbaka arbetslösheten, säger Morgan Johansson. Den viktigaste brottspreventiva åtgärden. Ja, men alltså, vi har ju en högkonjunktur som har varit under flera år. Jag menar, Donald Trump pressar också tillbaka arbetslösheten. Vilken politik är det som är det mest effektiva där? Ni har inte alls samma politik, men i både USA och Sverige som minskar arbetslösheten. Det beror ju på att vi har en högkonjunktur i ekonomin. Det ni har misslyckats med däremot är att samla i ladorna och bygga oss starka inför kommande lågkonjunktur. Vi ser hur kommunerna redan nu börjar gå på knäna mitt i brinnande högkonjunktur. Och vi kommer ha många svåra år framför oss därför att ni har misskött ekonomin. Ni har satsat nästan alla resurser på massinvandring och på meningslösa integrationsprojekt istället för att bygga Sverige starkt. Och det kommer vi få betala för under kommande år, det är jag helt säker på tyvärr. Vi har ju urstarka statsfinanser. När vi tog över hade vi ungefär 60 miljarder i budgetunderskott. Idag har vi ett stort överskott och det kan vi använda oss av. Så kan man då säga att ja, men det beror bara på att ni har haft tur just under den här tiden. Ja, jag kan gå 50 år tillbaka i tiden.
Varje gång de borgerliga har styrt så har det lett till högre arbetslöshet och det har lett till urgröpta statsfinanser. När vi styr så är det motsatsen. Och ni vet ju vad man säger, de har styrt tre gånger. En gång är ingen gång, två gånger är en vana, tre gånger är en regel. De misslyckas alltid. Nu har vi ett läge där det är stark, där vi har starkare statsfinanser än tidigare. Då använder vi dem, inte till att sänka skatten, som ni vill ju också, som ni också vill göra ihop med de borgerliga. För pensionärerna bland annat, är du emot det? Jag ser hur ni sänker skatten. Ni sänker skatten med 10 gånger så mycket för de 10% högst avlönade i förhållande till de 10% lägst avlönade. Så era förslag skulle innebära ökade klyftor. Vi gör riktar sig primärt till låginkomsttagare. Låt oss använda överskottet till att stärka den generella välfärden, det bästa sättet att förebygga brott, och sen att stärka både brottsbekämpningen och när det gäller polisverksamheten. Och sen behöver vi göra en del straffskärp. Får jag fråga en annan sak som har varit aktuellt här de senaste dagarna? Är ju inte minst var statsministern som hade presskonferens här alldeles nyss upprörd över NMRs, nazistiska NMRs försök att störa demonstration eller talet igår, och att de gav sig på andra människor som är här för att bedriva politisk verksamhet och sådär. Och det har kommit förslag om att förbjuda deltagande i våldsbejakande organisationer. Du har låtit som att du är positiv till det här. Vi förbereder nu ett förslag för att förbjuda deltagande i terroristorganisationer. Mm. Och det kommer vi att gå till riksdagen med under hösten. Sen ser jag att Moderaterna har lyft frågan, ska man utvidga det här ytterligare? Då har jag sagt att låt oss ta en dialog om det i så fall, hur den gränstagningen ska se ut. Jag kan ju säga att det finns en hel del problem som skulle kunna uppstå med grundlagens organisationsfrihet. Men hur rimmar det med den överhuvudtaget? Ja, det är precis den som jag också ställer frågan till Moderaterna. Jag menar, om man skulle gå, det finns en risk att om man utvidgar det här för mycket så plötsligt så förbjuder man sånt som man kanske inte hade tänkt sig att man skulle förbjuda. Utan man lämnar över den bedömningen till domstolarna. Men jag är beredd att gå in i en dialog med dem. Vad skulle vara vinsten? De menar ju då på att man skulle kunna komma åt en del av de här organisationerna som vi pratar om. Men då kanske man också kommer åt en del organisationer som jobbar med civila olydnad till exempel, eller som på andra sätt försöker motverka och driva olika frågor. Och då gäller det att man är väldigt tydlig, tycker jag, när man går in i det som i grunden trots allt handlar om våra grundlagsskyddade fri och rättigheter. Vad säger du om de här diskussionerna? Jag tycker man ska få tycka vad man vill, hur galet fel man än har. Men om man går med, organiserar man sig i en organisation eller ett nätverk som har till syfte att stötta samhället med våld, att använda våld som politisk metod, det tycker jag ska vara kriminaliserat. Det ska inte vara tillåtet. Och det gäller både vänsterextrema grupper som bland annat SSU och andra samarbetar med i åratal. Och det gäller också nazister och islamister. Här har Mattias Karlsson precis förbjudit deltagande i SSU. Det är ute efter. Jag tycker bara inte att ditt ungdomsförbund borde inte samarbeta med AFA och Revolutionära Fronten som har försökt mörda mina partikamrater. Om det är någon, Mattias Karlsson, om det är någon rörelse som har råkat ut för politiskt våld, så är det den socialdemokratiska rörelsen. Det är arbetarrörelsen. Mm. Behöver jag påminna dig om att det värsta terrordådet som har begåtts i Norden begicks av en norsk nazist riktat mot arbetarrörelsen. Absolut. Så kom inte, jag behöver inga lektioner. Det är väl ingen ursäkt för att ditt ungdomsförbund samarbetar med extremister som använder våld som politiskt metod. Men jag tror nog att alla får... Hur kan det vara en ursäkt? Borde du vara ännu mer angelägen om att ditt ungdomsförbund inte samverkar med extremister, för att eftersom du har de här erfarenheterna så borde ju vi tillsammans motverka eller stå för demokrati och se till så att antidemokratiska våldsbevakande nätverk aldrig blir legitimerade eller får stöd från oss demokratiska partier. Och kan SSL inte överens om kommer det? Alltid att stå för demokrati, men nu förstår jag vad ni är ute efter. Ni vill förbjuda också deltagande i ungdomsförbunden. Det är också ett viktigt besked från Sverige. Förstår bara inte, du kan inte bara läsa en budget eller vad jag säger till när jag sitter jämte dig. Jag vill inte förbjuda SSU. Jag säger bara att jag tycker det är en dålig grej att SSU samverkar med våldsbejakande extremister. Men får jag bara fråga dig, Mattias Karlsson? Borde du också tycka rimligt? Mattias Karlsson, får jag fråga dig? Det lät som att du ändå tyckte att den här typen av ny lagstiftning skulle kunna öppna för att förbjuda deltagande i fler organisationer än bara de på yttersta högerkanten. Jag tycker deltagande i alla organisationer som syftar till att stötta samhället med våld och att använda våld som politisk metod borde vara förbjudet. Mm. Och vad säger du om det? Nej, och där hör ni det också, va? Att
Här vill han då flytta gränserna en efter en. Det är därför som jag säger, innan man gör en sån här sak, då måste man vara väldigt noga på var ska gränsen för organisationsfrihet ligga någonstans. Och som sagt, jag tänker aldrig ta några lektioner utav Sverigedemokraterna för vad som är demokrati eller när det gäller våldsfrågor. Det är, för där har ni, spelar ni i en helt annan liga som är betydligt värre än de allra flesta politiska rörelser. Mattias Karlsson, kan du tänka dig... Kan du tänka dig... Du säger att du vill förbjuda den typen av deltagande organisationer som står för våld och så. Kan du tänka dig att genomföra, om det skulle krävas en grundlagsförändring för detta? Ja, jag tycker att det ska vara en princip som vi inte kan kompromissa med. Att man ska inte kunna organisera sig, man ska inte kunna träna för en väpnad revolution. Man ska inte kunna propagera samordnat för att med våld stötta demokratin i Sverige eller att skada människor med politiska motiv. Så där kan du tänka dig att inskränka i organisationsfriheten? Ja. Men bara för ordningens skull kan man kanske ändå notera att vi har under den här perioden utvidgat en del lagstiftningar. När vi tillträdde för 4 år sedan så var det tillåtet att åka utomlands för att utbilda sig till terrorist. Helt hårresande, helt bizarrt. Något av det första som vi genomförde efter det att vi tillträdde. Efter att vi hade föreslagit i 5 år innan. Nej, faktiskt inte. Det var ju faktiskt vi på vårt initiativ. Det var nästan första dagen när jag klev in i justitiedepartementet. Vi föreslog det 5 år innan du ens blev justitieminister. Det här behöver vi göra någonting åt. Och nu har vi genomfört det. Men vad jag säger är, och så ska vi ta ett steg till när det gäller deltagande i terroristorganisationen. Men vad jag säger är, det är att vi också har en grundlag och grundläggande mänskliga fri- och rättigheter. Och då måste vi faktiskt också värna om. Därför så säger jag, jag tar gärna en dialog med Moderaterna om detta för att se hur de har tänkt. Men jag kommer alltid att stå upp för den grundläggande organisations... Allra sist bara innan vi slutar. Mattias Karlsson, vad är det allra viktigaste skulle du säga för att skapa en ökad trygghet i Sverige och känsla av trygghet den närmaste tiden? Den närmaste tiden så handlar det om att få straffskärpningar på plats och att få ut fler poliser i tjänst. Det kan vi bara göra genom att satsa ordentligt på polisen, genom att höja lönerna, förbättra arbetsvillkoren så att de poliser som finns där stannar kvar samtidigt som vi utbildar nya. Straffskärpningar och fler poliser? Ja, det är en del och det är precis det vi har genomfört under vår period. Men skulle du säga att det är det viktigaste för att skapa trygghet? Men det måste kombineras också med en politik som ser till att vi vidmakthåller och sänker arbetslösheten ännu mer och att vi stärker den generella välfärden. Och att vi stärker skolan och socialtjänsten och fritidsverksamheten lokalt. För det är, menar jag, det bästa sättet att på lång sikt kunna vända en utveckling. Stort tack till er båda två för att ni kom hit. Och stort tack till publiken. Det var rejält med publik här kring vår scen.